Hej och välkomna till Nolåns förskola, kommunens senaste förskola. Förskolan kommer att ha plats för 80 barn och det kommer finnas 4 avdelningar. Den här avdelningen som vi är på nu heter Upptäckarna och det är den avdelningen som vi har kört igång. Här inne kommer det finnas 15 barn ungefär som är mellan 1 och 3 år. Då får ni följa med på en liten rundtur i förskolan. Här inne kommer vi ha vila och lite samling och lite bygglek och bilar och bollar. Här inne har vi ateljén där vi kommer att måla och skapa och utforska tillsammans. Här inne har vi ytterligare ett rum där det finns möjlighet till lite hemlek. Och här kommer vi tillbaka ut i hallen där barnen kommer ha sina ytterkläder. Vad kommer hända med gården utanför förskolan? Gården kommer göras i ordning här nu. Man kommer asfaltera en del ytor och sen kommer vi också få ny lekutrustning som kommer komma in i några veckor. Kommer vi att kunna uppfylla kraven på förskoleplatser i Bollebygds tätort nu? Ja, nu så ska det vara tillgodosett behovet för ett bra tag framöver. Hur känner du nu när förskolan börjar komma på plats här? Det känns jättebra och det ska bli väldigt roligt att få vara med på den här resan.